Río de Jairo. Hon var känd i alla världens hamnar, Elin Pappila, som evigt sökte en man som kallades Colette. Han hade räddat henne från att drunkna vid ett skeppsbrott, och nu ville hon rädda honom. Men en gång hände andra saker som hon inte heller kunde glömma, och som gjorde hennes liv ännu allvarligare, ännu fastare. På varsin sida om bukten ligger det två städer. Lika förvirrat som det mesta här i livet ligger Rio de Janeiro, inte i Rio de Janeiro utan i staten Guanabara, medan hamnen och huvudstaden i staten Rio de Janeiro heter Niterói. På andra sidan i drömmarnas vita stad går man på mosaik. Mandariner växer ut med gatorna och murarna andas guldstoft.
Där finns inga svarta palmkronor. Svarta av stenkolsrök och vindunster. Förbrända av törst. Men det är fan om det blir tår i mun på morgonen. Ska vi ha en skvätt? Va? Är du fin på att skriva? Ja, ja. Jag skriver så att jag tar eld i pappret. En kärleksbrev. Det var nu i natt. Jag var med en brud ute på Julången. Och i mörkret. Men på morgonen ser man ju inte till sin fördel precis. Så du ska tala om för henne att hon var jävligt mys jag såg man. Och att jag är ledsen för det där. Och samma gång var jag ju inte ett jävla dugg ledsen. Hur man ska förklara det. Ja. Vad heter du? Det vet jag inte. Du får fan hitta på någonting. Då säger vi så här. Kära älskar. Det var synd att jag inte var kvar i morse. Älskade. Vad skriver du nu? Kommer jag snart och hälsar på dig. Kära älskade. Står här. Det var synd att jag inte var kvar här. Ja, det som hände ju. Julångan. Blomknopp. Här står blomknopp. Och sen? Rosor. Jag har varit dålig i kistan i flera gånger. Jag måste gå på muggen ett tag. Kom nu, jag är så taskig i kistan, ser du. Vad i helvete? Olofsson? Försök att förstå mig, Olofsson. Försök att förstå att... Jag kunde inte. Försök att förstå det. Jag kunde inte. Olofsson, försök. Olofsson, jag är ju själv nere i henne. Riktigt nere, förstår du? Olofsson. Försök att förstå. Så, det är livet, förstår du.
Svarta skepp går från hamn till hamn och plockar upp hordare. Vinddrivna existenser för att frakta dem till hemlandet på konsulatets bekostnad. Horden fruktar svarta skepp mer än djävulen själv. De vill inte hem. Inte nu och inte så. Någonting kan ju dyka upp. Två år senare. Gode Gud, send oss et svart skip. Gjør det, milde, varmhjertige Gud. Jeg holder ikke ut lenger. God dag. God dag. Unnskyld meg. Elin Pappila. Last. Ja, jeg forkynner Guds ord, jeg. Skal jeg hente noe å drikke? Det kunne smake godt, hva? Jo, takk. Vi kom med den finske båten Poikola som kom i formiddag. Vi er... Og nå kom de hit for å få noen aviser med nyheter hjemmefra og sånn. Jeg forstår, jeg forstår. Ja, jeg har hele bakgrunnen fullt av både dagsaviser og journaler. Det er også vårt eget lille kirkelig skrift, naturligvis. Jeg vil ha taget kolett. Ja, så vil jeg det. Og hva vil jeg taket an for? Jeg vil det. Er de klar over at Colette er en boms? Jo. En hodare, en av de verste svinene i hele havnen? Jo. Og likevel vil jeg ha tak i ham? Jo. Han har reddet mitt liv, og nå vil jeg redde hans. Ja, jeg vet at han har reddet deres liv. Se her. Disse bergningspengene er nettopp kommet til konsulatet. Jeg har gjort alt for at han ikke skal få dem. For hans egen skyld. To ganger har Colette fått slag. Den tredje gangen svartner man. Og da er det jeg som får skaffe dem i en kiste og grave dem ned. Og disse pengene, $3,000. Tenk på hva som kommer til å hende. Sodom og Gomorra. Colette.
Og han tror de at de skal kunne redde. Når jeg tenker på hva jeg selv har gjort for å hjelpe den stakkars Colette og hans to kumpaner, Olofsson og Luleå. Åja, helt uten fremgang har det ikke vært. Det hender til og med at de kommer for å hente et lite tidsskrift, The Anchor. Hva gjør Olofsson her? Var det meg Olofsson hadde lagt seg i bakhold for? Hadde Olofsson tenkt å begå vold? Politi! Polizia! Polizia! Não ficou parado aí? Prende! Ele? Prende! Fica bonzinho, não fica quietinho aí, tá? Der ser de selv hvilke helveres avgrunnsander jeg måtte kjempe mot. Altid her på dette stedet. Olofsson. Elin Papila. Gustav Olofsson. Pegar a Bíblia desses mentirosos e queimá-la. Você sim. Você que é boazinha pro seu paizinho. Pilar! Pilar! Café? Então, por que não me prende? Isso se pode dar um jeito. Jeito? Jeito!
E o Nalto de... Nalda Dizon? Eu recebi um recado hoje do consulado. Não fala, não é melhor. Era sobre um navio negro. Hã? Quê? Spotinho? Queriam saber se nós daqui da guarda queríamos um navio negro. O que você respondeu? Que íamos estudar o caso e pensar um pouco mais nisso. Café. Vamos dar um jeito. A moça tá ali na rua. É, traz ela pra cá pra cama, minha. Traz pra cá, por favor. Peraí. Doutor, por favor, doutor. Aqui, doutor. Minha filha, deixa o médico sozinho com a doente, tá bem? Faz, por favor. Vem. Vamos pra fora. Deixa só o doutor. Aí. Aqui, doutor. Por aqui, faz favor. Ah. Aqui, doutor. Por favor. Mas ela está anêmica. Ela teve uma criança há pouco tempo. Uma criança? Não é possível. Veja lá o que diz. Sim, uma criança. É grave, doutor? Ela sofreu apenas uma contusão no pescoço e precisa ficar de repouso por alguns dias. A bordo não está muito calma. Ela pode ficar no Scandinavian Sailors Home. Ah, silêncio, calma. E calma também. Concordo. Eu arranjo alguém para cuidar dela, né? Sim. Tá bom? Minha Silas, por favor, desocupe aí. Deixa a janela ampla, tá bem? Tá melhor assim, faz favor. Todo mundo. Ué. Que é isso? Que é isso? Para aí. Para aí. Que é isso? Eu achei essa bolsa aí na rua. Ah. Corri atrás dos rapazes para dar parte. E me encanto o ladrão. Agora, a dona ninguém procura, né? Por acaso, a dona da bolsa está aí. Olha ela aí. E não encontraste também um medalhão de ouro? Cadê o medalhão? É revista. É revista. Tá certo. É? Tem dinheiro pro vinho? É. Trouxe. Dinheiro? Muito. Vamos ver na hora. Vai sair daqui sem pagar. Ah, quebrou outro copo, né? Copo. Ah, chega, já chega quebrando tudo, né? Tem mais o que fazer pra encher a paciência aqui o dia inteiro. E o preço é para duas refeições por dia?
foi o que ficou combinado. Na realidade, eu vou matar. Tem um fogão para aquecer a comida. Está tudo certo. Tchau. Tchau. Men hva fikk du tag i kaggen da? Nei, det vet jeg fanken. Det vet jeg ikke. Ja, så du vet ikke det? Nei, det har jeg glemt. Det er jo så jævlig lenge siden. Jeg vaknet så stor kaggen der. Fjæringen. Hva faen? Ikke vet du ja. Hvor gikk det? Det står her om hur helt nyligen ett barn, en liten flicka, rullat en fjärding sill eller salta sardiner upp för stora gatan mot sitt hem. Där vi mötte hon en jätteväxt man, troligen en albin. Hon blev så skräckslagen över dennes utseende att hon lämnade sillkaggen på gatan och sprang sin väg. Mannen i fråga tog kaggen och avlägsnade sig. Han var drucken. Vi ser här återigen till vilka avgrundsdjup en människa kan sjunka under rusets inverkan. Ja, herre Jesus. Ja, barn, det är... Du ska få våra löv. Hade vi haft mer så skulle du ha fått det. Olofsson, du ska inte tro att du är så förfallen så att man som barn springer för dig. Jag menar att du skulle skrämma. Olofsson, tänker du gå till färjan? Va? Olofsson, tänk dig för nu. Olofsson, är det för den där småjäntans skull som det stod om i tidningen? Ja, det också. Du förstår, i Rio finns ju allting. Där finns stålar i massor. Vi kunde ta oss tillbaka hit, vi kunde leta rätt på den där jäntan. Vi kunde köpa tunnan eller knattingen eller vad fan. Vi kunde köpa nya svidar, vi kunde ge oss iväg från det där skithålet med stålar på fickan. Ja, ja, Olofsson. Det är bra. Det låter ju alla tider, ju. Så du behöver inte ta det så hårt. Va? Olofsson, för helvete! Ja. Så man går omkring och skrämmer barn. Va? Små oskyldiga barn. Våra löv har du i fickan. Att vi trodde på det. Tänker du inte lämna ifrån dig dem åtminstone innan du buras in? Nej. Jag tänkte jag skulle köpa någonting för dem. Och egentligen leksaker. Två. Eller en påse karameller. Säg någonting då. Colette, bärgningspengarna har kommit. Bärgningspengarna? Ja, visst, hans bärgningspengar. Hur mycket? 3000. Kronor? Nej, dollar.
sund nykterist. Unnskyld oss. Vad det här? Vad det här? Jag bara har funktionen. Pepita är en god, riktig god en av mig som hjälper mig med saker och ting i huset. Fullkomlig riktig. Ja. God dag. Oh, obrigada. Então, Pepito, quando que você vai devolver as alianças que você roubou do casamento da minha irmã, hein? Então, Pepito, quando que você vai devolver? O que é que vai fazer aí com uma vitscheplige frontima? Eu sei que foi você quem roubou. Embora os outros não saibam, eu sei. Tá furado. Tá furada a moça. Eu sei que foi você quem roubou. Você costuma roubar pequenas coisas? E a história da bolsa dessa moça? Vou te dar uma bolacha. Vou te dar uma bolacha! Vou chamar a polícia! Vai, vou chamar a polícia! Vai, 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 vou chamar a polícia! Vai, quero ver! O que você vai fazer? Vai! Sossegue. Ele agora vai embora pra casa e a esposa cuida dele direitinho. Como? Não. Mas vem. Pepito é ladrão. Não. Todo mundo sabe disso. Um ladrão? Sim, um ladrão. E o que há de extraordinário nisso? Quer uma balinha? Ele não é seu amigo? Meu amigo? Um ladrão, meu amigo? O que você está pensando? Que coisa feia. Uma hora é seu amigo, outra hora não é. Mas se eu não sabia que ele era seu ladrão? É, mas devia saber. Todo ser humano devia saber. Saber, saber o quê? Que um ladrão é ladrão, mesmo antes de ter roubado alguma coisa. Um ladrão é ladrão, antes de roubar? Sim, é ladrão. Nu ska du smaka med Colés bärgningspengar. Ja, men de är i Rio. Ja, jag har ju varit i Rio. Ja, på natten. Fullt. Ja, men i alla fall. Va? Kunde kanske försöka. Konsuln är nykterist. Men för det har han väl inte rätt att undanhålla. Han kan väl inte... Colette, det är dina bärgningspengar. Han har rätt att få ut sina bärgningspengar. Han blir bara utkastad för fan. Det är ju för fan omänskligt. Det är ju hans pengar. Nykterister är omänskliga. Det är därför de är nykterister. Ja, men tänk vad med stålar. Va? Kunde köpa hela jävla vinhamnen. Varenda hordare kunde supa ihjäl sig. Vilken skiva. Va? Jag skulle kunna pröjsa den där silkhaggen eller knattingen eller och ge flickan någon present. Man kunde rigga upp sig och åka över till Rio. På dagen. Sitta på Copacabana. Vilka damer, va? Köpa sig fina horor, va? Med silkestrumpor. Och så bara konjak och biff. Eller också köpa en egen biljett hem. Till Luleå. Kanske ha stålar kvar då också. När man kliver i land. Du får ta med fan bli nykter, Colette. Är du rent katolsk? Det vågar jag inte. Ja, men en dag kan du väl vara nykter? Han har ju tumlat om två gånger redan. Du behöver ju inte vara så. Betala inte. Att du svartnar redan tredje gången. Ta det försiktigt. Pö om pö, så att säga. Ja, men du kan väl försöka. Det är ju för fan bara till Rio. Du är kompis. Har du tumlat om själv? Vet du vad det är?
allting blir så avigt och tillkrånglat, va? Vad man än gör så blir det så konstigt som man bara vill spy på det. Så surrar det i skallen och så vet man att man ska dö. Så dör man. Man vaknar upp igen. Och då är det fel det är med, va? Den här gången vaknar jag inte upp, förstår du? Den här gången svartnar jag. Den här gången får Lassen gräva ner mig. Vad ska jag då med vin och hemresa och morsan? Kom så går vi. Vad fan? Vadå? Var ska vi? Till Rio. Du har inte varit på bommen tillräckligt länge. Ja, det är en vals det där med löd. Hur är det? Det får du lura mig till Rio, va? Jag säger ju det jag fick i domet av den här frisören i Rio. Och han sa det att om alla bara handlar med falska löv, då spelar det ingen roll, och i samma sak. Men här är inte roll. Här är det i Rio går tänkt gå in till den där frisören och be honom lägga upp en ben. Om det går förstås. Så man inte går omkring och skrämmer barn. Det heter inte Sjöbjörn. Det heter Pendiculum Vestibulum. Klädlus. Slå ihjäl dem jävlar. Sjöbjörn skapade bara så de som alla andra. De har rätt att leva dem också. Man vill inte leva just på mig. Jag har inget jävla frälsishotell heller. Om du inbillar att du är ensam om dem så tar du förbannat fel. Nu vet jag vad vi ska göra. Koka. Koka. Koka? Vad fan är koka? Är du så rå och obildad så du inte vet vad koka är? Man häver alla kläderna i en gryta och så kokar man soppa på alla lösen. Nu gör man annat än att klia sig fram i tillvaron. Hela mänskligheten är förbjugg som förökar sig tills de kväver sig själva. Det är något man borde koka så det hela jorden som blir av med lösen. Nu är du väl inte snäll, Paulette? Va? Jag jävlar i mig inte någon lus. Jag tänkte inte på det.
Rocken då? Thank you.
flickebarn. Allt ha en tro och en förtrösta. Man kan inte bara glömma bort och gå vidare och så göra om samma dumheter igen. Det är ju inte att leva, det är inte. Och inte är det nu så farligt att ändra på sig lite. Fast sen får man inte ta vid sig så mycket av det som sker än, så man ger sig till att supa för den skull inte. Själva rädslan kan vända sig och bli något fint och underbart. Det var för ett par år sedan här i Troy. Jag var och letade efter Colette den gången också. Och så gav jag mig ut mitt i natten. Och jag hamnade mitt i horden precis som ikväll. Men den gången var det mörkt och somliga ville åt mig. Och du kan tro jag var rädd. Jag var så rädd så jag ville dö där jag sprang. Så plötsligt så kom det någon. Som var stor, stark och varm. Jag kunde inte alls se vem det var eller känna igen honom. Och han lyfte upp mig och bar mig ut ur alla farorna. Och ut ur rädslan. Ut till en båt på vattnet. Och där var vi hela natten. Och sen nästa morgon när jag vaknade var han borta. Men kan du tänka dig hur fint det blev sen? Jag fick ett barn. Han hade gett mig ett barn du denna natten. Ja, där kan du se hur lyckligt det kan bli av det som ser olyckligt ut. Nej, men du blev väl inte sjuk? Olofsson. Vad gör ni här? Vi bryr oss inte om det! For forbrytere? Vet du hvem det der er? Det er Mygg-Mari.
En ökänd bordellvärdinna. Visste bara att hon var er vän Pepitos fru. Hva slags menneske er vi egentlig, hva? Som trekker sånt avskum til dem. Hvor holdt de huset i natt, for eksempel? Jeg var ute. Og søkte efter Colette, naturligvis. Det er bra. Han kan ta han og ned. Men han trives i natt best. De som ikke dømmer mennesker etter deres handlinger. For den betyr det naturligvis ingenting at han er en forsumpen hodare som stjeler og svinner ned seg, hva? Hold dem til han, det er mitt råd. Han er nok sannsynligvis et eller annet sted der ute på havnen, hvis han ikke har dødd av fylleslag allerede. Sånn som den skal sette barn til verden. Barn? Ja, just barn. Han sier at de har født et barn. Ja, det har jeg også. Men ikke med honom. Ikke med honom? Har de hatt enda flere forbindelser? Nei. Hvordan er det de snakker? Jeg skjønner ikke på det, mye menneske. Svar meg nå ærlig. Hvem er deres barns far? Det vet jeg ikke. Vet ikke? Nei. Vet ikke hvem deres barns far er? Hvordan kan det være mulig? Vi fikk aldri se henne om det var for mørkt. Den har forlatt kajen og ligger på redden. Du kan få gå hos meg, hos de andre flikkerne. Obrigada. Det er muito bem, eh? Det er muito bem. Det finnes et tilfellig sett. Kjærlighet. Ué. Nós não temos aqui 19 vilega flicka. 19 bonecas aí pra nós. Pepito, meu bem. Män dricker inte därför att ingen älskar dem. Men för att de själva inte älskar någon. Então não vai ser mole, hein? Não vai ser mole. Se ele não parar de beber, eu não recebo dinheiro. E se ele parar de beber, ele morre. Aí ninguém recebe dinheiro. Agora, se ele se apaixonar por alguém, ele para de beber. Mas como é que ele vai se apaixonar por alguém se ele está sempre no porre, muito bêbado? Hopeless. E aí? Det finns en här i hamnen som man tycker om. Hon är inte oberörd. Quem? Anna Golda. Det gäller bara att få honom presentabel. Thank you.
Emergency! Teu amigo fugiu com o dinheiro todo. Quem? De quem está falando? Teu amigo, ele esteve aqui o tempo todo recolhendo dinheiro de todo mundo que passava para lá e para cá. E não foi pouco dinheiro, não. Meu tá? Amigo? É. Eu não tenho amigo nenhum. Então fui roubado. Não, olha. Se não foi roubado, não. Ele está sentado aqui perto contando dinheiro. Vem cá. Olha. Dá alguns passos nessa direção, que ele tá lá. Vai lá. Dá o dinheiro à menina. Fechar que isso, fechar. Precisa fechar já? Precisa, já. O que é isso? Só seu sapato. Que sapato? Den här då, den ska jag... Men där var branden. Tá bacana. Ah! Det var inte ditt fel, Olofsson, att jag gick i själv. Snarare mitt då. Ditt eller mitt? Jag kunde ju avstyrt det. Var det Colette förresten, stackaren? Ja, nu har du väl inte tagit livet av i alla fall, va? Jag hade sett röken av på flera dagar nu. Vad har vi gjort för att få tag på honom? Inte ett skit. Fast man begriper vad han har råkat ut för. Jaha då, vad är det då? Är det någon som har fått nys om bärgningspengarna? Skurit halsen av stackars Colette. Norpat löven. Ikväll är du inte rolig, Olofsson. Olofsson är trött. Han behöver sova. Jag har gett fan om Colette lever eller är du. För att... Jag ville att han skulle försvinna.
Varför då? Därför att det finns en brud här i hamnen som har kommit hit för att ta hand om Colin. Jag vill att hon ska ta hand om mig istället. Så enkelt är det. Nu pratar du skit om det så. Ja, det gör jag. Men det är sanning. Min sanning är skiten. Julio? Nej, fan. Ja. Du ska ge hit flöjtspelarens pengar. Ge mig dem. Jag ska ge dem tillbaka till flöjtspelarens lilla flicka. Det där går, förstår du. Du vet ju inte ens vad hon bor. Julio. Snälla, Julio. Om du inte ger mig dem så tar jag dem, det vet du. Vi rycker bara ihop och slåss lite och sen är ju pengarna mina. Så jag är trött på sånt. Ge mig dem nu. Men du behöver inte precis allihop, va? Jo. Vi har chartrat en båt för att få bort ohyran i hamnen. Så fort vi får kajplats blir det polisrazzia. Koden måste bort. I sannheten väljer ni. Obrigado. Och den här Kent Gunnar Collin. Varför kommer han inte och hämtar bärgningspengarna? Ja, han dricker så förskräckligt. 3000, det stämmer. Ja. Ja, då vill jag helst inte se dem här. Ja, jag är tacksam att ni tar hand om pengarna. Se till att han får dem. Slipper jag se honom här. Ja, så var det där. Ni har mitt förtroende. Tack. Jaha, adjö. Adjö. Pepito, amigo, amigo. Você viu Colette? Não. Por quê? Os vagabundos vão ser deportados qualquer dia deles. Ah, é? Isso aí. É a ordem para a batida? Talvez, talvez. Me avisa se encontrar. Claro. Pode confiar aqui no Pepito, viu? Pode confiar nele. Amigo. Amigo, claro. Har du det bra? Åh, jag sovit. 3 timmar. Nej! Fy! Bonita. Anna? Kolla. Anna gorda i Colette. Vad betyder det? Anna och Colette. Det är liksom bröllop idag för Anna Gorda och lille Colette. Bröllop? Kärleken ska rädda honom från att supa sig fördärvad. Kanske det.
frase. Frase! Frase! Frase, pra ele acorda! Não tem carteira? O que é que tem que fazer aqui no meio da rua? Que é? Que é? Que é? Que é você também? Vai embora! Você o que é? E você também? Fica aí! Fica aí! Fica aí! Que é? Que é? Vai me bater, né? Vai me bater, querida! Vai me bater! Vai me bater! E vem nessa cara! Na minha cara vai bater! Ja, vær så god. Bare stikk på. Marusha. Fa un tardia sim. Que bobagem é essa? Meu pai morreu. Você quer que eu leia alguma coisa da Bíblia? Meu pai quer que eu queime a Bíblia. Não blasfeme. Marusha! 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 Marusha, volta um momento! Marusha, tenho que falar com você! Marusha! Betty? Var har du varit, Colette? Flera dagar. Jag nedlåter mig inte att svara på den frågan. Vad fan har ni så roligt åt? Va? Ja, lämnar du flickan pengarna? Ja, då är man utfattig nu igen då. Sån här som på Colettes bärgningspengar? Ja. Han ser ju skantin och proper ut. Åtminstone till det yttre. Kanske vi skulle försöka. Det är livet av mig, grabbar.
Si. Si. Cassasha. Kom ihåg att du måste hålla dig nykter, Colette. Förresten har du inga pengar i alla fall. Jag fan inte längre kläder för den i Rio. Nu får du gå fram för oss i fortsättningen. Det är sämre. När man inte ens duger till att skaffa Colette hans egna pengar. Imorgon ska jag jävlar anamma hålla honom borta från allt vad vin heter. Jag ska leda honom till Rio i öronen. Ja, så enkelt var det alltså. Vadå? Tösteriet såklart. Vad annars? Förresten behöver du inte ta hjälp mig, Olofsson, som har vore en hund eller en höna eller någonting sånt där. Har gjort honom illa, va? Bara säg till så kan jag försvinna, förstår du. Bara säg så går jag. Kanske tog i lite väldigt mycket. Hur var det nu du menade då att vi skulle få tag på pengarna? Jo, alltihopa är väldigt enkelt. Ja. Svårare saker än så får man klara av i livet. Man har lite bildning. Va? Alltså hela saken är enkel. Det hörde du sa det. Nå. Felet är att vi har försökt ta oss till Rio genom att gå förbi alla schapporna. Och inte gå in i någon, va? Vi ska ta oss förbi dem genom att inte gå förbi dem. Så här, va? Ja, man tar sig fram till färjan. Och så tar man sig in på varenda schapp på vägen. Varenda schapp som ligger på väg till färjan.
Så går man ner. Mm. Så super man. Ja. Så mycket man vill. Och man är full, men man tar sig fram. Man tar sig fram till färjan om vi ska krypa fram sista. Ja, men du vet ju att Colette måste vara nykter. Avbryt mig inte nu gång på gång, Olofsson. Sen säger jag, sen. Sen är man, bara man är ombord på färjan, va? Ja. Då kommer man över till Rio, va? Då är man ju i Rio, va? Va? Så lägger man sig och sover, va? Så vaknar man. Helt nyktigt. Och hämtar pengarna. Thank you.
Välkomna! Var det inte hit ni skulle, jävla svin? Hit? Det är ett svart skepp. Herre Jesus. Jag har väl inte sett min bibel? Mm? Nej. Jag har så lite med den boken att skaffa. Det är kanske de som har stjålt den. Den och pengarna. De med de märkliga vänderes. Jag har ingenting stulit. Vi ska ta vare på Colette. Hjälpa han. Få han till att bygga ett nytt liv. Så kan ni kanske gifta dem av en gång. Det behövs inte längre. Anna Gårda har redan tagit hand om honom. Men Anna Gård är gift, och hon lämnar aldrig sin man. Vet ni det? Ja. Vad vill Colette? Bärgningspengarna som lassen. Mm. Är det Colette som har stjålt den? Nej, varför det? Det är ju mina. Ja, jag kommer aldrig så långt som till Rio, så hade jag tänkt ge bort dem. Ge bort? Skänka? Varför det? Den där finskan, hon vill ta hand om mig och hjälpa mig. Men jag vill inte det liksom. Hon kunde bli ledsen om hon fick se mig. Och jag är tacksam ändå, förstår Lassen. Och tänkte jag att... jag kan ändå aldrig få tag i de där pengarna. Nej, det verkar inte så. Har väl inte tänkt att... Jo, han måste få sova. Ja, jag kan hitta någon annanstans och så. Har Colette lus? Ja. Tänk det där pyjamasklädda svinet. Han kunde väl ha satt ut en båt i alla fall. Va? Jag menar att Colette hade drunknat redan. Ja, det blir inga pengar från Rio i alla fall. Den här gången inte. Är det dem du sörjer med i Stockholm? Hur jävla mycket sörjer du då? Vad fan menar du med det? Ska jag säga det?
Jag vet nog fan, gosse. Du höll Colette under vattnet tills han drunkna. För den där finskans skull. Därför att du själv... Det där ska jag komma ihåg, Olofsson. Det är jag fullständiga fan i vilket du gör. Inte så, Olofsson. Jävla skit. Jag har ju gång på gång påpekt att konsuln kanske inte har några pengar. Lugna ner dig lite grann nu. Ta det lite grann i ro, så ska jag se hur jag kan. Om ni lugnt stannar kvar här, så ska jag göra allt som står i min makt. Vad menar han med att konsuln inte har några pengar? Har han inga pengar får han väl skriva ut en check. Men pappa, jag kan inte. Jag kan inte. Du förstår att vissa människor kommer aldrig till Rio. De är inte skapta sådana. Jag är en sån människa. Kom nu. Du måste. Det var länge sedan pengarna kom. Vi ska ha dem nu. Jag förstår inte. Det var en mulatta. Hon tappade mig i sanden. Nej. Olofsson, förstår det. Det är mitt barn. Jag vet det. Hur vet du det? Du berättar ju det. Vad berättar jag det? Jo, den där kvällen där på kajen. När du kom fram till mig och det regnade. När vi hade varit inne i vingården. Ja. Ja, och det var om att du hade blivit förföljd. Förföljd? Ja. Och sen har någon kommit och räddat dig. Rädda mig? Ja. Och så hade han sprungit iväg med dig till någon gammal julångare och lämnat den där på en sån här räddningsflotte. Nej, Olofsson. Nej. Det sa jag aldrig. Det där med att jag var förföljd, att jag blev räddad, det sa jag nog. När vi satt där i regn på kaj. Men om någon räddningsflotte pratar jag aldrig. Aldrig, aldrig med någon. Olofsson, hur visste du att det var en räddningsbåt på promen? Det brukar ju alltid finnas en där flotta på färgerna. Colette. Han är inne på farten.
Måste han det? Ja, jag såg det på. Såg hur då? Jag såg det på hans ögon. Ögon, vadå? Att han inte hade fått någon vin i sig på hela natt. Antagligen inte idag heller. Jag menar, han ska ju vara nykter. Vi ska ju in till Rio. Han har varit så duktig. Jaså? Colette. Colette. Nej! Har du ingen lök? Inget vin. Jag är ledsen. Nej. Vi ska till Rio nu. Sen, Colette. Colette, känns det avigt? Så det är riktigt avigt. Adjö då, Colette. Thank you.
William ett lyckespark. Lykke på reisen! Get going on! Yes! Going on! Yes! Hva er det du har gjort med meg?